tillbaka hem till mig. Mitt namn är Sara och ni hittar mig på Instagram som Mrs. Wallgren Knits och på Ravelry som Mrs. Wallgren. Och det här är min stickpodd eller stickdagbok där jag pratar om garnrelaterade saker, där jag som jag stickar och gör och ja, min egen lilla bubbla av allt jag tycker om att göra på min fritid. Idag tänkte jag att jag skulle prata lite om vad jag har blivit färdig med. Jag tänkte att jag skulle prata lite om vad jag köpte på Sy- och hantverksfestivalen i Göteborg. Och sen lite vad jag håller på med och vad jag är sugen på härnäst. Det första färdiga projektet idag är det jag har på mig. Det här är Nordini av Isabel Kramer. Den är stickad i Sannes merinoull. Jättehärligt garn, jättemjukt och ja, helt fantastiskt. Det är jättefin definition på garnet så jag tycker verkligen att det här mönstret och flätor och allting kommer fram på ett fint sätt. Och samtidigt väldigt oförlåtande. Jag plockade upp här runt ärmen ganska många gånger innan jag liksom kände att inte det hade dragit sig eller så. Kanske någon liten maska fortfarande, men för att få en snygg kant här och de förkortande varven på axeln var ganska så kämpigt. Ja, när det är sådär oförlåtande garnet så är det liksom svårt att få det att se snyggt ut i vändningar och sånt. Så det var lite pillandes med det, men överlag så är jag jättenöjd. Hon skriver helt fantastiska mönster. Ja, man känner sig så trygg och så vägled hela tiden. Jag kommer prata om det lite med ett senare projekt sen, men det här ser liksom avancerat och krångligt ut och det ser arbetat ut när det är lite mönster på saker och så här, men hon skriver liksom rad för rad hela tiden vad man ska göra och ja, det känns verkligen som att man blir vägled genom hela stickningen, vilket är jätteskönt. Det låter liksom hjärnan jobba på ett sätt att man behöver ju tänka på vad man ska göra och man behöver läsa. Men man slappnar ändå av i att någon har tänkt det här åt mig. Gör jag som det står så på något sätt så borde det liksom ändå funka. Så det tycker jag är helt fantastiskt. Den är jättemjuk, jätteskön och det känns verkligen som en tröja som jag kunde få mycket användning av. Så den är färdig lagom till hösten. Jag älskar de små detaljerna som hon har gjort på den här tröjan, bland annat så här i kanten. Så gör man liksom ett väv, eller en rad med aviga masker så det ska se ut som en sån här fejksöm eller faux seam. Som fortsätter även liksom under ärmen och så. Så små detaljer som gör att det blir en rolig stickning när man ser hur allting liksom hänger ihop. Så det är ett färdigt projekt. Jag har några stycken idag. Ska prata lite mer om. Mitt andra färdiga projekt idag är Oslo mössan eller Oslo hat av Petit Knit. Den har jag stickat till min man i Arvetta Classic, det som står i mönstret, dubbeltråd. Och den har jag stickat i det garnet som är i originalet, den här squirrel färgen. Allt garn som jag använt och färger och sånt brukar jag skriva på Ravelry, så undrar ni lite där med färgnummer på det här och så bara gå in och kika där så finns det. Men Daniel har varit sugen på en sån här Oslo-mössa sen jag gjorde en till mig förra året. Den är så simpel, men den är fantastisk på sitt enkla sätt, måste jag säga, den här mössan. Den är användbar, den sitter snyggt, den är skön, den håller bra. Så det, ja, jag kan verkligen rekommendera. Jag är sjukt sugen på att göra en till mig. Och jag är jättesugen på att kanske sticka till barnen också. Nu till vintern. För den är liksom varm och skön. Det är ganska många lager över öronen. Och ja, verkligen en bra grej. Så den är färdig och han är jättenöjd med den. Nästa färdiga sak höll jag på med förra gången. Då hade jag bara ärmarna kvar på den här lilla ankercardigan som jag har stickat till vår lilla kusin som ska komma snart. Den är också stickad i Sannes merinoull. Är den. Och det har
jag har gjort på denna är att jag har inte stickat några knapphål på denna. Det här är fuskknappar för att det ska se snyggt ut nu. För en liten bebis är svårt att klä på ändå. Tänker jag, den ligger inte still. Man är så rädd om de här små armarna och allting så som man vill att det ska gå snabbt och smidigt. Så jag har faktiskt sytt in små tryckknappar på insidan här. Så de lätt ska kunna liksom bara ta på och trycka ihop den. Så den här väntar ju på sin lilla ägare nu som ska komma någon gång här i höst sen. Så den är klar och den är tvättad och den har jag tvättat i sån här neutral bara tvättmedel eller så för hand. Och sen centrifugerat och så, för jag vill ju att det ska inte finnas massa giftigt tvättmedel eller något som doftar till den här lilla bebisen. Så den är klar. Och en annan sak som är klar är den här lilla, lilla mössan. Och den är så liten. Det här är Anker Baby Hat, också av Petit Knit. Och den har jag stickat i Sannes, den tunna merinoullen. Och den här var ju, den gick snabbt att sticka och den är så liten. Och så tänker man att den kommer vara så, så mycket för liten. Och så vet man att den kommer antagligen vara jättestor när den här lilla bebisen kommer ändå. Men det här så tyckte jag var jättebra. Det var välskrivet. Och jag tyckte liksom att det flöt på jättebra. Det gick jättefort. Och jag tycker om det här att det blir liksom som en liten stjärna här bak. Och första gången jag stickade I-cord-snören. Jag har bara gjort I-cord-avmaskning innan. Och det var ju smidigt. Det gick lättare än vad jag trodde. Sen skulle man sticka flera meter av det här så hade det inte varit jättekul. Men det gick jättesmidigt de här små snörerna. Så den har blivit färdig. Så det blir ju ett litet set till vår kusin då. Med den lilla mössan och koftan. Så det ska slås in och snart levereras till min lillebror och hans tjej. Det var det jag har blivit klar med sen förra gången. Och sen förra gången så velade jag fram och tillbaka tills bara några dagar innan att Sejfestivalen skulle vara i Göteborg om jag skulle åka eller inte. Vi har ganska mycket på jobbet när jag börjar jobba i augusti och vi har en liten kille här hemma som skulle börja skolan och det är liksom mycket på gång. Så jag kunde inte bestämma mig, ska inte åka. Men till slut så tror jag bara, jo, jag måste. Det finns så många jag vill träffa, det finns så många som jag vill se och inspireras av och klämma och känna på garn. Och ja, och jag är så glad att jag åkte. Det var så himla härligt att få träffa så många av er och det var några som kom fram och ni var så gulliga allihopa och ni sa så fina saker och jag blev alldeles rörd, så det var jättehärligt. Och jag fick äntligen träffa Sara och Veronica från stickerian i verkligheten, eller IRL som man säger. Och det var ju jättehärligt. Sara och jag framförallt har ju pratat ganska mycket på Instagram och så det är så häftigt att se att det är ju en verklig person. Och det känns ju som att man känner varandra, men det gör man inte egentligen, men ändå så gör man det lite grann. Och ja, så det var så kul att träffa så mycket folk och handla jättefint garn och alltså bara se alla er människor som går runt och är fantastiska hantverkare. Det finns få grejer som gör mig så glad som att se människor som snöar in på saker. Det behöver inte vara stickning eller sömnad eller virkning. Det kan vara vad som helst. Det är så härligt att se människor som brinner för någonting på det sättet som faktiskt många av oss gör som håller på med det här med stickningen. Det är så härligt att se folk i färgkombinationer och vad de har hittat på med olika garner. Och ja, jättehärligt. Så jag ångrar inte en sekund att jag åkte. Och det gick jättesmidigt med tågen. Och jag hade en härlig helg i Göteborg. Och där handlade jag ju lite garn och lite små prylar och så. Något av det första jag handlade när jag kom in var att jag handlade lite stickmarkörer från Fröken Fyrkant. Jag handlade dessa och sen så handlade jag några som bara är de här små, vad heter de, som små lampor eller så, i både silvrigt och guldigt och så, för de kommer ju alltid bort. Men
Alltså de här är ju så fina. Och de är så, åh, de var så trevliga i montern och det, ja, det var jättehärligt och jag är så nöjd med de här. De här kommer ju förgylla varenda litet projekt och oj, nu flöd i vägen. Men ja, jätteglad för dem. Så det har jag handlat. Sen handlade jag hos Emily Linitz. Jag handlade, ska se vad den här heter. Pink Champagne från Emily Linitz och det är deras Sport Weight. Och den är ju så härlig i färgen. Den är liksom melerad och det är lite så här lite smutsig rosa men ändå lite klar i färgen och ja, helt fantastisk färg. Och jag köpte 3 härvor av denna och det brukar jag kunna räcka till en tröja till mig. Så det, jag vet inte riktigt vad det här ska bli än. Jag bara tyckte att färgen var helt fantastisk och spot on. Alltså det kommer man ju alltid ha användning för, tänker jag. Det är ju användbart. Så 3 härvor av denna blev det. Och sen så köpte jag 10 nystan av den här Sannes Thin Silk Mohair. Jag gick runt på mässan runt, varv efter varv och kollade alla montrarna just efter mohairgarn till ett projekt som jag var sugen på att lägga upp. Och hittade att jag ville ha den här lite, vad ska man säga, smutsiga, gammelrosa, inte för ljusrosa men ändå, ja. Jag ville ha en speciell ton på garnet och när jag har tittat på Sannes Thin Silk Mohair innan så har de inte riktigt haft den där rosa som jag har varit ute efter. De har haft någon som har varit lite rosa, grå och på det hållet liksom. Och så jag kollade överallt men hittade inte. Sen kom jag till ett litet stånd där de hade Sannes så gick där och kollade. Sen högt upp på en hylla så stod det liksom en stapel med de nya färgerna från Sannes som har släppts nu. Och då ligger ju denna mitt i den. Och jag bara dyker fram och säger, åh, alltså har ni denna? Jag hittar inte den på hyllan, jag ser den inte någonstans. Och då säger hon, jo men det är en helt ny färg så vi har inte packat upp dem än. Men jag har nere i mina lådor här. Så då plockar hon fram en hel påse med 10 stycken då. Och frågar hur många jag ska ha. Jag säger, men jag tar hela påsen för jag behövde 10. Så det var, ja, lycka när man hittar det där som man verkligen har letat efter. Och det här är färgen 3511 och är en av de nya färgerna som sagt nu som släpps till hösten. Och den har jag i ett av mina pågående projekt idag. Sen gick jag förbi det här står på stil då. Jag är inte bra på att sy på det sättet. Alltså jag har alltid tyckt det varit jätteroligt att pyssla och jag har sytt någon kjol och någon klänning och sådär men aldrig efter mönster eller så. Men har väl någon liten dröm om att någon gång kunna sy kläder på ett lite mer riktigt sätt. Så då köpte jag 2 stycken mönster från Staff & Stil på 2 stycken olika klänningar och den ena kunde man göra både klänning och någon topp av. Och den andra är lite sån här kimono och klänning som man kunde göra antingen lång eller kort. Så när jag går där så tänker jag liksom att nej, men det kan väl vara bra att ha hemma någon gång när jag inte vet vad jag ska sticka på eller ha någonting på stickorna så skulle jag ju kunna sy då. Men jag vet inte när den tiden skulle komma för listan på vad man vill sticka är ju jättelång verkligen. Så den får nog bli liggande ett litet tag de där mönstren men de ska väl komma till användning någon gång hoppas jag. Och det var väl det jag handlade. Jag handlade även stickor på syfestivalen. Jag har ju velat testa runt lite nya stickor och så jag köpte 3,0 och 4,0 av Chiago. För de har jag hört jättebra om. Så jag köpte dem och 3 och 4 är det som jag använde allra mest. Så jag tänkte jag köper dem och sen så köpte jag kablar och sen så satte jag mig på tåget hem och skulle lägga upp mitt pågående projekt nu då. Och bara nej, det är fel kablar. För då, jag tänkte inte på det och de som stod i kassan tänkte säkert inte på det. Det var ju jättemycket folk och hon som hjälpte mig var lite stressad. Det stod många folk i kö och sådär. Så att jag hoppas att jag ska kunna byta dem. Jag har skickat ett mail till den affären. Så jag hoppas verkligen att jag ska kunna byta dem. Men jag köpte 3 olika längder på kablarna.
Men till storlek L. Nej. Jo. Ja. Den stora storleken på de här fattningarna i alla fall som man ska skriva ihop. Så det gick ju inte att skriva ihop de där stickorna när jag satt på tåget. Men jag har beställt andra kablar från Moods of Colors. Hon hade sådana på lager i sin webbshop. Så då beställde jag redan dagen efter. Så jag hoppas att de kommer här nu snart. Så jag ska kunna använda stickorna. För de är jag lite sugen på att testa. Många pratar jättebra om dem. Och de ska vara lite spetsigare och bra flyt i dem och så. Så det hoppas jag på. Och idag så har jag bara ett pågående projekt. Precis som jag vill att det ska vara egentligen. Men ja, jag gillar att ha ett projekt att fokusera på åt gången. Men... alltså jag har inte haft jättemycket ork till detta denna veckan. Det har varit jättemycket som har rört sig i huvudet med skolgång och bara att det här ekorrhjulet med fotbollsträningar och allting som ska dras igång. Så alltså jag har varit så trött på kvällarna. Så hade jag haft garn hemma till någon Oslo-mössa eller någonting hade det varit perfekt. För då hade jag bara kunnat mata maskor. För att det jag håller på med just nu är i mitt nya garn då. Och här har jag Sara, världens bästa tips. Det här är Fortune Sweater av Petit Knit. Lite nya grejer för mig. Jag har aldrig stickat dubbel halskant eller sån evigt halskant. Så det var roligt att testa det. Jag tycker det blir väldigt snygg finish uppe på tröjorna när det är så. Och den skulle man sticka ihop. När man hade stickat 10 cm så stickade man ihop den och den blev jättestretchig och fin. Så det känns inte alls som några problem. Och här har jag min lilla stickmarkör från Fröken Fyrkant. Och sen är det då på den här tröjan så är det förkortade varv. Samtidigt som du ska öka för raglanmaskorna. Och samtidigt som du ska tänka på att på sjunde varvet när du har ökat raglanmasker 4 gånger så ska man börja med det här lilla... klövmönstret. Och det där blir då, alltså det här är liksom så mycket lättare för mig när jag känner mig lite stressad eller har mycket i huvudet. För där står det liksom den raden, gör så, den raden, gör så. Varenda litet steg står utskrivet. Men när det står så här, ja gör sig och så, men läs hela detta innan du börjar för att på rad 7 ska du börja med detta. Alltså mitt huvud har inte pallat med det denna veckan. Jag har bara liksom, åh, jag orkar inte. Så det var då jag la upp och stickade denna. Ett par dagar. För det var liksom ändå lite mer tankelös stickning på det sättet att det är fram och tillbaka. Och liksom mer välskrivet egentligen. Det här liksom att exakt hur man ska tänka med minskningar och så. Och ja, hon gör helt fantastiska mönster för Petit Knit. De är skitsnygga och absolut så. Men ibland så blir det lite så här mycket tankeverksamhet när man ska dra igång sådana här saker. Men igår kväll kände jag äntligen att nu ska jag ta tag i det här. Så då stickade jag faktiskt färdigt de förkortade varven. Jag stickade liksom fram då och har börjat och gjort första repetitionen med de här klövermönstren då. Så nu ska jag börja, så nästa gång jag ska göra klövermönster så ska det vara på hela. Så den ser jag jättemycket fram emot. Jag älskar färgen. Jag tycker om Sannes, den här tynn silkmohair. Lite nackdelen med den är att det är, ska se vad det står. Det är 57% mohair, 28% silke, sen är det 15% ull. Och det gör att den är, jag vet inte hur jag ska beskriva den, lite mer bitig än vad andra mohairgarner är. Jag har ju stickat både med Tilia från Filcolana och vad heter den? Isager, den tynn silk mohair. Och den är mycket, mycket luftigare och lättare och så. Och jag upplever även när jag har detta på mig, för jag har samma garn i min cumulus, fast i den blåa färgen, att den är lite varmare. Den liksom täpper till lite mer. Men underbart garn, och det gör ju ingenting att den blir lite varm, för nu kommer ju hösten snart. Så det blir jättebra. Men jag älskar både garnet och färgen. Och jag tror att det här blir en lite rolig grej. Att det händer någonting på tröjan. Något litet mönster eller så. Men ändå en väldigt bra baskofta. Som blir väldigt användbar.
Så den är jag glad för. Och nu har jag liksom ändå tagit mig förbi det här. Nu är det lite mer att jag vet vad jag ska göra och så. Så nu kommer den här flytta på snabbt och bra. Så den är på gång. Och sen blev jag ju så inspirerad av Josefin i Sticklingarna. Sticklingar podcast måste ni titta på. Fantastiska tjejer från Kalmar, inte långt härifrån där jag bor. Som hade köpt och skulle sticka sig en Fair Isle-tröja med massa färger. Och det, alltså det är ju helt ljuvligt. Nu har inte jag kollat jättemycket på de här Fair Isle-tröjorna med så här, det här lite dovare mönstret eller så. Men någonting som jag har kollat på jättemycket är de här koftorna från kofteboken, både ettan och tvåan. Och när jag såg Josefins färger och den här korgen med härliga garner, så blev jag så inspirerad. Så jag har beställt mig kofteboken 2. Så den hoppas jag ska komma här nu i veckan, så jag kan börja bläddra och läsa runt i den. För i den boken så finns det många härliga mönster som jag är sugen på att sticka. Så det jag gjorde idag lite här på förmiddagen hemma är att jag har klistrat ihop lite såna här moodboard eller så. Jag är så sugen på att sticka en mönstrad kofta som finns i koftaboken 2. Nu vet jag inte alls, kommer jag inte ihåg vad den heter, men jag ska försöka skriva det här nu när jag pratar om det så ni kan söka upp den. Och det finns så många fina alternativ på hur folk har stickat, och den passar precis lika bra till män som kvinnor, och den, det gör väl alla kläder egentligen, men den sitter väldigt snyggt även på killar. Och den finns de som har gjort den i väldigt starka färger och de som har gjort den i väldigt dova färger. Och den är precis lika vacker i vilken färg jag än har sett. Och då är det 3 färger i den. Men det är så att det är liksom en basfärg och sen är det en mönsterfärg. Sen finns det en färg som bara är på små pluttar emellan de här stjärnorna som är i mönstret. Och då tänker jag, alltså det här känns väldigt safe för mig. Det känns som någonting som jag kommer ha väldigt användning för. Det känns som någonting jag kan ha till det mesta i min garderob. Och så. Sen såg jag en version där de hade gjort med vit bakgrund och gråa stjärnor. Och sen bara en liten plutt av den här lite mer röda. Och då tänkte jag, alltså det hade ju varit så fint till jul att ha en tröja med grått och vitt och det här lilla röda stänket i. Och sen började jag tänka att det kanske inte är jättesmart att lägga så mycket tid på någonting som man bara har vid jul. För att jag vet att gör jag någonting som är sådär lite juligt, så blir det bara vid den tiden jag använder det. Men lite härligt med kanske att ha sig en jultröja. När jag var liten så hade alltid min mormor samma förklä på sig varje jul med lingon på. Gröna blad liksom, massa lingon. Och det var ju verkligen jul när hon bakade i det förklätt. Så det, ja. Eller så tänkte jag om man skulle liksom ha med svart bakgrund och vita stjärnor och sen bara en liten dov grå. Då blir det ju lite mer hårt men väldigt stilrent ändå. Jag tror mönstret hade kunnat komma fram jättefint. Eller om jag ska liksom gå på det här som jag lite har fastnat för nu, som man ser mycket, det här med lite senap, att den grå botten med senap och sen bara en liten vit plutt eller så. Så det är väl lite som jag liksom funderar på. Det är många koftor i den här boken, både som är med 3 färger och med 2 färger. Och då tänker jag, skulle det vara någon med 2 färger, så skulle väl alltså något sånt här kunnat vara alternativ i så fall. Men jättespänd på den här boken och vad som det blir på stickorna nästa gång. Det är väl lite det jag är sugen på. Jag har en stickträff nu om ett litet tag med några fantastiska tjejer. Vi ska ses i Karlskrona. Josefin och Linda från Sticklingarna i Kalmar kommer till Karlskrona. Och Majkens Hemgjorda som också har startat en podd som jag tycker att ni ska kolla på. Som också bor bara någon timme ifrån där jag bor. Hon kommer också till Karlskrona, så jag hoppas att alla barn håller sig friska och att vi får till vår stickträff nu i oktober. Och då tänker jag att då har jag ju verkligen proffshjälp när vi ska gå och kolla på lite barn och sånt som kan hjälpa mig och plocka ihop lite färger och så.
Så det tänker jag, och det ser jag jättemycket fram emot. Det är någonting som jag känner med den här podden, är att det har verkligen öppnat upp. Från att ha känt att jag liksom är ganska så... Alltså jag ska inte säga att jag har känt mig ensam, för jag har en jättestor familj och vänner runt omkring mig. Men just i stickningen så har jag kunnat känna mig ganska så ensam. Det är ingen som har det intresset som jag har på detta sättet här. Och så. Men den här podden har verkligen öppnat upp en ny värld av stickningen. Man får chanser att träffa fantastiska personer. Bara det att många av er kom fram till mig på syfestivalen och pratade en stund var ju helt fantastiskt. Jag blev jätteglad att man hade någon att prata med och få prata vad ni hade på er och vad jag hade på mig och inspireras av vad man har köpt och så. Så det är verkligen ett härligt sätt att försöka nå ut om man känner att man vill prata stickning men inte har någon nära som man kan göra det med. Men det var väl allt för idag. Jag hoppas att ni får en fortsatt härlig början på hösten. Jag längtar jättemycket efter svalare väder och skogspromenader och alla fina färger som kommer komma ute nu. Så hörs vi kanske snart igen. Hejdå!